Innerst i varje människa finns en ändlös, ensam ödemark. Den kärlek som inte vet det är ingen sann kärlek. Den sanna kärleken älskar vildmarken innerst i nästans hjärta. Öknen som är farlig för alla utom för sig själv. Heden som blommar, inte för dig och inte för mig, utan för sin egen ändlösa himmel.